Ja, Benny. Sviten håller fortfarande 15 matcher nu och bara en förlust. Hur förklarar du den här säsongen? Ja, jag tror framförallt att vi har några riktigt duktiga spelare. Alltså vinnarskallar och dessutom väldigt duktiga. De är unga, men vi glömmer bort att man har spelat EM 4 år mot de bästa europeiska spelare i sin åldersklass. De är alltså ganska rutinerade och erfarna. Och det är ju de här 91-erna som jag spelade i landslaget i somras som har otroligt betydelse. Många tycker att damligan är så där. Vad är din åsikt rent generellt? Ja, det märks ju att det inte är riktigt lika många bra utländska spelare i år som det brukar vara. Och det har väl det ekonomiska skäl som styr det säkert. Det svenska materialet är väl som det brukar vara. Men det är klart att en del lag som Luleå förra året hade 4 bra utländska spelare och 3 var riktigt jävla bra. Det är klart att om vi inte har det nu så är det klart att laget blir sämre. Men jag tror på sikt att det kan vara en fördel att vi inte har så många utländska spelare utan ger lite utrymme för svenska spelare. Det är många lag som är i stort sett helt nya i år, men hos er är det ju så att de 5, 6, 7, 8 viktigaste spelarna, kan man säga, spelar ihop ganska länge. Är det en viktig faktor? Jag tror att det betyder mycket. Alltså, vi har en spelidé som vi jobbar med och den är okej för dem. Men även de här som jag plockat upp nu som alltså är väldigt unga, det är 6 93-er i laget. Så har de samma bakgrund lite grann. Vi har jobbat med samma saker och de kommer sakta men säkert kliva in. Än så länge är vi bara Ulrika som har gått in och tagit ordentligt i speltid. Men de andra kommer vart efter. Det är bara frågan om tid. Och du tog ett år till med laget, Benny. Förra säsongen så sa du att nu är det slut, men så ändrar du. Hur kom det sig att du tog ett nytt beslut där? Jag tror att en sak som påverkar rätt mycket det var att alltså, jag hade bestämt för att inte fortsätta då, för jag kände att jag vill gå ner på ungdomssidan igen och slippa de här resorna som är ganska jobbiga i damligan. Men vi tittade på situationen och vi tappade 8 spelare av det lag vi hade förra året som var SM-final. Och hade alltså bara 5 spelare kvar och kände att det här blir tufft. Alltså, vi måste plocka upp väldigt unga spelare som inte ens har spelat damettan. Om vi ska fortsätta med att inte rekrytera från andra klubbar eller ta utländska spelare. Och vi tog den utmaningen och då kände jag att om klubben ville att jag skulle göra det så kände att jag kände ett stort ansvar i sammanhanget att gå in med det unga laget. Jag har erfarenhet av att coacha unga spelare. Jag vet att min styrka är att kanske utveckla basketspelare, inte att laga ett match coacha matcher. Kan du göra någon utfästelse redan nu om nästa säsong? Jag ska inte coacha Tälje nästa säsong, det är det jag sa. Så det är det som ska gälla, i alla fall tills vidare. Okej, och så får du tippa utgången av den här säsongen då i damligan. Hur går det? Vem kommer att vinna och hur går det för Tälje? Vi kan vara med om vi får vara hela och friska. Alltså vi är väldigt beroende av den här triangeln och några spelare till där. Och vi har, det är väl det som kanske är förvånande att vi har klarat så bra. För vi har faktiskt haft skador och sjukdomar i 3 månader. Så vi har sällan varit 10 spelare på träning. Och det är inte så nu att vi kan plocka upp spelare från kringland. För att dubbellicenserna, de har vi redan i Tälje allihopa. Så det finns ingen spelare därifrån som kan lyfta upp. Utan till många matcher har vi kommit med 6-7 spelare som har varit helt okej. Okay. Vi ska ha fler spelare ombytta, men de har bara suttit där för att det ska se bra ut. För vi har inte kunnat gå runt på med de här 6-7 spelarna. Så att det är ännu mer överraskande att jag klarar det med de som får spelare som har gjort. Och jag tror att det är avgörande för oss. Alltså, om Silla, som är vår fystränare, kan hålla våra spelare friska, då kommer vi att slåss som SM-guld. Om vi inte klarar av det, då blir det tufft. Då är det frågan mellan Solna och 08. Tack, Benny.